En scrapbook är där man kan ha minnen och ska man rita vad man har gjort. Typ i vintern, sommaren, våren, höst. En gång på stranden så gick vi och grillade korv. Och då hittade vi en jättestor fågel som så arg ut. Och så hittade vi maneter, stora och små. Jag hade papper som jag kunde rita på. Och så hade jag lite fickor som man kunde lägga grejerna i. En teckning och så hade jag blad där jag kunde skriva. Det var en stor teckning. Ja, ett vitt papper. Så tejpade jag fast det på första sidan. Och där stod det jättestort minnen. Ja. Jag fick först ta två kartonger och fästa dem på varandra. Sen vek jag så att det blev typ en perm. Sen så gjorde jag ett snöre runt så. Och sen tog jag massor av papper och gjorde hål i dem. Så tog jag snöret och trädde igenom så. Sen knöt jag så jag kunde ha massor av papper.